Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. 4 Neo Turbo, 5 Nugget Zone öppnar bäst. Sedan är det 1 Keystone Cash, 3 Black Mission och nummer 2 Captor Delle Selve. Nummer 5 Nugget Zone tar över ledningen från 4 Neo Turbo. Sedan är det 1 Keystone Cash. Först häst i andra spår 3 Black Mission. Invändigt sedan nummer 9 Don't Lose Me Mate. Där finns sedan i andra spår nummer 2 Captor Delle Selve har i rygg 6 Grappa Boy. Sedan är det 7 Seventh Heaven och nummer 8 Perpetuate. 500 meter efter en 11,4 1 Keystone Cash. Fram utvändigt nummer 5 Nugget Zone som försvarar ledningen. Tredje häst är nummer 4 Neo Turbo. Sedan är det 9 Don't Lose Me Mate, 3 Black Mission. Därefter 2 Captor Delle Selve, 6 Grappa Boy, 7 Seventh Heaven och nummer 8 Perpetuate. 1 Keystone Cash har då klivit ner i rygg på ledande nummer 5 Nugget Zone. Samtidigt som hästarna är på väg upp till 1000 meter som då har öppnats efter en 12 blankt. Drygga varvet kvar med 5 Nugget Zone, 3 Black Mission, före nummer 1 Keystone Cash, 2 Captor Delle Selve. Tredje par invändigt 9 Don't Lose Me Mate, i andra spår nummer 6 Grappa Boy. Har i sin rygg nummer 7 Seventh Heaven och så avslutar nummer 8 Perpetuate. Strax ut då på sista bortre långsidan med nummer 5 Nugget Zone i ledning. Har utvändigt 3 Black Mission. Sedan är det 1 Keystone Cash, 2 Captor Delle Selve. 4 Neo Turbo, 6 Grappa Boy, sedan är fjärde på 9 Don't Lose Me Mates, 7 Seventh Heaven och så nummer 8 Perpetuate. Hästarna på väg in i sista kurvan, då kommer angrepp från nummer 2 Captor Delle Selve. Leder gör nummer 5 Nugget Zone. Utvändigt 2 Captor Delle Selve, i tredje spår kommer 6 Grappa Boy, följs rygg av 7 Seventh Heaven. Där bakom invändigt finns 1 Keystone Cash. 5 Nugget Zone, 2 Captor Delle Selve, 6 Grappa Boy när hästarna har nått upploppet. 5 Nugget Zone leder, före nummer 2 Captor Delle Selve, längre ut 6 Grappa Boy. Allt jämt nummer 5 Nugget Zone, 2 Captor Delle Selve försöker gå i närkamp, men segern till nummer 5 Nugget Zone.